Nu sitter jag här med Kalle Erlandsson som är turneringsarrangör för Cellavision Chess Cup som går av stapeln 5-7 augusti på Elite Hotel Ideon. Hej Kalle! Hej Jesper! Du, kan du berätta lite kort om historien bakom Cellavision Chess Cup? Ja, det var ju så att förra året, 2015, så beslöt Rödeby Schackklubb att lägga ner sin turnering och då såg vi att det var en lämplig tidpunkt att arrangera någonting i Lund och vi sökte då om att få bli en av deltävlingarna i Svensk Grand Prix och det gick igenom och så arrangerade vi då den första Cellavision Chess Cup förra året med 249 deltagare varav 201 i den stora klassen. Och då hade vi 15 stormästare som deltog och Ulf Andersson dessutom som kommentator. Ett väldigt lyckat arrangemang. Och så fick ni blodad tand och så är ni med i år. Ja, vi lyckades förlänga sponsoravtalen med både hotellet och Cellavision AB. Så nu kör vi igen. En begränsning är ju dock att hotellet kan inte ta mer än cirka 270 spelare. Och när du säger så låter det som att du har goda förhoppningar om att nå upp till den siffran i år. Ja, vi har ju fler deltagare anmälda än motsvarande tidpunkt förra året. Som sagt, då kom ju 249. Och kan du berätta lite grann om vad ni har att erbjuda, både när det gäller kommentatorer och händelser och förstås spel? Ja, det blir ju livesändning på ungefär 18 bräden och sen livekommentarer då av Uffe och Stellan. Så att det går ju att följa turneringen även om man inte är på plats. Och det är ett väldigt intressant startfält i år. Vi har redan nu 15 stormästare anmälda. Högst rankade är då Sergej Volkov från Ryssland som har över 26. Och han var ju alltså rysk mästare år 2000. Vi har Mikhail Marin, en väldigt duktig författare och spelare från Rumänien. Och vi har ju då våra egna naturligtvis, Tiger, Emanuel Berg, Pia Kramling, Daniel Sensesen, Hans Tickanen och så vidare. Så att vi har ett väldigt starkt startfält. Jag tänkte på förra året så var ju den unge norrmannen Tari, Arjan Tari med. Finns det någon sån här spännande ung förmåga som kommer att vara med i år som du känner till? Ingen av den kalibern kanske. Tyvärr kan inte Arjan vara med. Han spelar ju för Lask i Elitserien. Men han är förhindrad nu i år. Han har ju blivit stormästare sedan förra året. Men vi har ju några duktiga unga spelare. Bland annat har vi Filip Boe Olsen från Danmark som är 13 år och knappt 23 i rating. Och sen har vi ju lilla turneringen, många talanger. Spännande. Då får man ju ha upp till 1600 i Elo. Vad spännande. Om man nu då, Kalle, vill följa turneringen, var, som du berättade om här tidigare, var går man in då? Hur följer man er? Ja, det gör man ju enklast via turneringens hemsida då, som är www.lask.se/gp. Så det, där finns alla länkarna. Och där kommer ju även en del information om turneringen fortlöpande fram till 5 augusti då vi kör igång. Och då kommer vi alla att följa er. Tack så mycket. Tack så mycket.